Är det någonting som måste finnas på julbordet, då är det revbensspjäll. Och då pratar jag tjocka revbensspjäll, jag pratar möra revbensspjäll, och de ska ha juliga smaker. Så att nu tycker jag vi gör sådana. Den här filmen, den är sponsrad av Svenskt Kött, och jag tycker att det är så himla roligt att jobba med dem. Därför att Svenskt Kött för mig ligger mig väldigt varmt om hjärtat som gammal lantbrukarson, och som alltid har bott liksom när vi har haft nära till köttproducenter. Man ser hur bra svenska djur har det. Extra viktigt nu när det närmar sig jul och vi konsumerar mer kött än någonsin under året, att också välja sånt som är bra och därmed också svenskt. För att lyckas med revbensspjäll, då ska man ge det tid. De här går i mellan 3 och 5 timmar beroende på tjocklek, i ungefär 90-100 grader i ugnen. Täck dem med folie, bara låt dem stå där med lite rubb på sig och gosa till sig, och de kommer bli hur möra som helst. De kan ju förstås också förberedas så att man gör dem dagen innan de ska serveras. Och sen är det bara att ta fram och så värmer man dem, och de kommer vara suveräna. Med det sagt, låt oss nu gräva ner oss lite i hur man gör såna här juliga ribs. När det kommer till kryddorna, då är det ju de traditionella julkryddorna som gäller. Ingefära, nejlikor, koriander, och sen så kompletterar vi med vitlök och så förstås vanlig lök. Sen kommer jag även att mortla lite kryddpepparkorn och pomeransskal, därför att ja, pomerans, är någon citrus som verkligen är jul, så är det ju pomeransen. Så i en skål då har jag ungefär 1,5 matsked ingefära, och sen så har jag i ungefär 1 matsked koriander, 1 matsked vitlök, 1 matsked lök, och det här är grovhackad, så det kallas för granulat. Så jag har mortlat 10 stycken kryddpepparkorn och ett pomeransskal. Rör vi om det här lite. Visar det sig att det här är lite snåltilltaget, ja, då är det ju förstås bara att göra mer. Det är viktigt att det täcker ribsen ordentligt. Här har vi det som populärt kallas för julrevben, eller tjocka revben. Nu kan man ju antingen dela de här eller köra en hel. Jag gillar att dela dem, därför att då får vi ju rubb runt varje enskilt liksom revben. Bara delar jag dem mellan benen så här. Kolla. Åh, så fin. Så gör vi så här. Och vad jag nu tycker är väldigt, väldigt gott, det är att ha på lite vinäger. Här är jag turen att ha en svensk producerad vinäger. Det närmaste man kan komma här i butik är en riktigt bra äppelcidervinäger. Varför jag penslar dem så här, det är ju dels för att rubben ska få någonting att fastna på. Men dels också för att det ger liksom en härlig syra till köttet. Och sen så på med rubben. Och notera nu att jag bara haft det på ena sidan. För vad vi ska göra nu också, det är att vi ska på salt och peppar. Om man inte vill krångla till det så förbaskat, då kan man förstås salta först. Men jag gillar att se till att det blandas så här med rubben. Och eftersom att det är fläsk vi pratar om, då ska det vara rikligt med salt. Dåligt saltat fläskkött, det tappar så mycket av sin själ då. Så, och så ett par drag med pepparkvarnen. Och nu ska vi verkligen täcka de här med rubben. Tycker man att det är svårt att komma igenom liksom med nejlikan, så kan man göra ett litet hål med en potatissticka eller en kniv innan. Nu lägger vi över dem i formen. Kolla så fint de har det här. Nu ska de in i ugnen. Då täcker jag hela formen med folie. Så ställer jag in den i mitten av ugnen på 90 grader. Och där ska de stå nu i ungefär 4 timmar. För då tillagas de sakta och de kommer bli så här ljuvligt möra. Och det är det som gör att de liksom faller isär sen. De får gärna stå i 5 timmar också, men vi ska kolla till dem efter 4 timmar. Men nu på med folie och så in i ugnen. Nu har de stått inne i ungefär 5 timmar. De var lite tjockare än vad jag hade planerat från början. Och då behöver de lite mera tid. Det här går ju förstås att förbereda dagen innan, och så värmer man bara på dem när de ska serveras. Men nu, kolla här. Ah, nu är de så möra så att de... Alltså, de faller mer eller mindre sönder. Nu ska vi göra en glaze. Och så ska vi flytta de här till en liten annan form. Nu vill vi ju ha lite julsmaker på det här. Börja med att riva i en vitlöksklyfta. Vill man inte riva den, kan man förstås pressa den också. Men det tycker vi är mycket godare just om man river den och man får med all vitlök. Och den släpper så pass mycket saft nu direkt, vilket är det vi vill få tränga ut i själva glazen. Och sen en typ en matsked tomatpuré. Lite soja på matskedar, lite rapsolja och en matsked, lite honung
Har man inte flytande honung kan man ta vanlig honung och så kör man den i mikron lite försiktigt. Då blir den flytande. Jag skriver ner de ungefärliga proportionerna på allt i beskrivningen förstås. Och sen så lite mörkt muscovadosocker. Därför att det ger nästan lite röksmak till det. Så kan man lite ingefära till. Så rör vi om det här. Sacribly. Okej, här har vi våra ribs. Som vi nu tar och penslar. Vad jag har gjort är också att jag har dragit upp ugnen till 200 grader. Lite drygt. Nu ska de ju in och få färg och så ska de bli alldeles klibbiga och få liksom, det här sockret, det här ska liksom bli karamell istället. Man kan välja att ta bort nejlikorna, men den där svålbiten som är överst på de här tror inte jag att vi kommer att äta, och då kan de gott sitta kvar. Man kanske tar en bit utav den. Ah, det får sitta kvar. Vi ser, far, här rasar ju köttet av från benet redan. Nu åker det här in i ugnen tills de har fått färg och tills de är liksom, ja, man märker att de har bränts av lite på ytan. Ja, jag vet, inte den vackraste bilden, men herregud vad det doftar gott. Nu får de här svalna någon minut och sen ska de testas. Ser det här att de är nästan liksom torra, men de är ändå klibbiga. Det är precis som man vill ha dem. Här har jag ju nu gått mer eller mindre bärsärkagång på de här. För att det här har varit så vansinnigt gott. De här julsmakerna som de har fått är ju helt bedårande. Kryddorna har verkligen trängt in hela vägen in i köttet. Och den här glazen på slutet gör att den får lite söt yta. Nej, det här är helt ljuvligt. Det måste ni faktiskt testa. Tyckte den här var kul? Vill se mera julmat? Tryck jättegärna på like. Har ni några önskemål om just julmat? Skriv jättegärna en kommentar. Och om du inte redan prenumererar så gör det.